Hej alla söta och välkomna till avsnitt 53 av Stellan-bloggen, ja! Idag är det torsdag den 16 januari 2014 och jag blev godkänd på min C-uppsats, ja! Det känns fantastiskt, jag behövde inte ens komplettera. Så idag var min sista lektion för den här terminen och på måndag börjar en ny termin. Det känns jättekonstigt att ha en terminstart mitt i januari. Men. Så jag är klar med min samhällskunskapsutbildning. Det känns fantastiskt. Så senaste tiden så har jag sovit jättedåligt inför det här seminariet som jag hade idag. För jag skulle vara opponent. Men det gick jättebra. Inga problem. Så det är dags att vända tillbaka dygnet. Bättre sent än aldrig. Så ikväll så ska jag ta ett långt bubbligt bad. Och sen sova. Mm. Jag fick en fråga på bloggen. Om en maträtt eller en dryck som jag inte kan leva utan. Och det kan ni också få svara på. Vad är en maträtt eller en dryck som ni inte kan leva utan? För mig så var det spontant te. Alla som följer mig vet att jag älskar te. Men jag tror ändå jag skulle kunna leva utan det. Jag var ju beroende av Pepsi Max under många år. Innan min gastric bypass. Sen slutade jag tvärt. Och det är ganska bra att sluta tvärt. Så jag tror jag skulle kunna klara att sluta tvärt med te. Men jag vill bara inte. Däremot så tror jag faktiskt att jag skulle ha väldigt svårt att klara mig utan linser just nu. För att jag har väldigt lite pengar. Det brukar vara så i januari innan CSN-pengarna kommer. Och linser är billigt, mättande, proteinrikt. Och det går väldigt bra för mig att äta linser. Jag mår inte dåligt. Det är alltså ingen gastric dumping eller någonting sånt inblandat. Så röda och gröna linser är nog mitt svar. Och te. Så. En av bloggbesökarna har även tipsat om att jag ska leka fin fem fel. Så det tror jag att jag ska göra i avsnitt 54. Var beredd på det. Ni ska leta efter fem fel i bloggvideon. Vad mer händer? I slutet på februari och början på mars så ska jag till Östersund och hälsa på mina vänner och familj. Jag ska bland annat gratta min vän Emil som fyller 30 i februari. Jag fick för övrigt en mugg av Emil och hans tjej som jag inte ens har träffat, vilket känns förfärligt. En mugg som föreställer Finn från Adventure Time. Ni kan få se den muggen faktiskt. Hej! Så ser den ut. Så jävla cool. Så jag fick ett paket utan avsändare. Och blev lite misstänksam. Det var en mugg. Och jag älskar verkligen Adventure Time. Så den var perfekt. Så är det. Så han ska hälsa på. Ni som har hört Svullet för Nulen vet att det är andra halvan av det bandet. Sen i, jag tror att det är april, jag är inte säker, april eller maj. Så är det retrospelsmässan och då kommer min vän Per Johan att hälsa på. Så våren kommer bli ganska så härlig känner jag på mig. Det båda gott. Okej, okay. Är det bara bra med er? Berätta, hur mår ni? Tack för att ni kollar. Ni är bäst, underbarast, finast, vackrast och mysigast. Hej då!